Uppgift 6 är en typ som alltid nästan kommer på nationella. Man ska lösa pekerformen, helt enkelt. Algebraiskt är att vi ska lösa pekerformen. Vi ska inte rita upp det, utan vi ska bara lösa det. Ja. Här är pekerformen. Uppgiftstecken delar med 2. Plus minus. Samma sak. Och uppgiftstecken. 3 plus minus. 3 upphöjt till 2 är 9. Plus 16 är 25. Och roten är 25 är 5. Tre minus 5 minus 2. 3 plus 5 8.